Psykisk ohälsa är ju någonting som sprider ut sig över världen. Många vuxna mår dåligt. Vi ser ju också att det kryper neråt i åldrarna. Många unga mår dåligt. Självmord är någonting som, som existerar eh, i stor utsträckning idag. Ehm. Och Jag är alltså här idag för att eh, prata om ett initiativ som heter Kulturbron. Jag heter Hanna Ögren. Jag är kulturentreprenör med fokus på sociala innovationer. Och Kulturbron då är en... Eh, Idag en ideell organisation som arbetar för att främja psykisk ohälsa hos unga. Genom kreativ verksamhet. Vi i Kulturbron har identifierat vissa målgrupper som inte nås av det redan existerande nätverket av hjälp som finns att få. Vi har eh, lokaliserat eh, ensamkommande, en stor målgrupp som inte mår bra idag. Vi har lokaliserat hemmasittare, vilket var ett nytt begrepp för mig faktiskt. Eh, unga personer som inte nås av Eh, någon social eh, tillhörighet överhuvudtaget. Man sitter hemma och eh, har en psykisk ohälsa, vågar inte ta sig ut, man går inte i skolan, man arbetar inte och så vidare. Vi har också lokaliserat eh, eh, personer med sociala och neuropsykiatriska funktionsvariationer. Och vi har även lokaliserat nationella minoriteter som en målgrupp som inte nås av det existerande nätverk som finns idag. Kulturbon vill alltså erbjuda dessa målgrupper kreativ verksamhet. Vi har startat upp, smygstartat lite grann, jag och min kollega Kalle som inte är med mig idag. men jag representerar honom också. Vi har startat upp en grundverksamhet där vi en dag i veckan kommer att erbjuda kreativ verksamhet i lokaler som, som erbjuder detta. Olika typer av kreativ verksamhet. Konst, musik, matlagning. Egentligen där behovet finns hos dessa unga. Vi vill skapa en mötesplats för att det här ska, ska kunna ske på ett naturligt sätt. Vi vill inte bara erbjuda kreativa upplevelser utan vi vill få dessa unga engagerade och delta i kreativ verksamhet. Många studier har ju gjorts på hur kreativitet främjar just en psykisk hälsa och det är någonting som Kulturbron vill jobba med. Vi har ett exempel, i höstas så jobbade vi tillsammans med, jag och Kalle faktiskt, vi, vi jobbade tillsammans med ett gäng ensamkommande eh, ungdomar. Eh, vi hade två tjejer och resten var, var killar. Eh, vi hoppas ju naturligtvis att, att många fler tjejer ska komma in för att få en så jämn fördelning som möjligt. Men just i det här läget så var det killarna som sökte sig till oss. Och eh, vi träffades eh, tio lördagar tillsammans. Eh, och skapade musik på olika sätt, vilket var helt fantastiskt. Och det mest fantastiska var egentligen fikastunderna vi hade. Eh, när vi utbytte erfarenheter och pratade om vad, våra liv och så vidare. Och det här är någonting som vi då vill eh, tillsammans med dessa olika målgrupper eh, skapa. Vi har också, vi, vi vill att Hela samhället ska vara med och bidra i det här. Vi har skapat ett kulturellt kretslopp, kallar vi det för. Det är vår affärsmodell. Där vi vill skapa något som kallas för kulturabonnemang, bjuda in näringslivet till att få delta och hjälpa samhällsnyttan med att, ja, hjälpa till genom att bidra till samhällsnyttan. Vi ser eh, ekonomisk hållbarhet, vi ser kulturell hållbarhet, vi ser social hållbarhet, en miljömässig hållbarhet, men vi ser också en mänsklig hållbarhet. Det är det som betyder någonting. Börjar vi inte med människan, så. Ja. Eh, då kommer vi ingenstans. Så det är den mänskliga hållbarheten.